Det som jag har skått i glaset här nu, det är en det Highland whisky som synd särskilt vid det är grodarrökt. Gång som atla vill rökta Highland whisky skift ut vid Faer Isles whisky gå 3 år. Ja, men nästa steg är att vi skulle köpa djur. Så ska vi skriva under. Kvívík han tutjende, ja. Tutjende nødjende. Avtala nu underskriva kjøp av 22.000 fermetron av jør av hesen økjennom i Kvívík her et destilleri skal byggjast. Dette var jo et øye som vi ordentlig engst kunne på fædroa. Så det er spennende at det så stor oppbakning i bygden i eisene for at dette skulle bli til. Samma kostnaden för alla verkskattlarna holdt 3 miljoner. Ja, så vi gör det på tammaten när vi attla få den första parten hopputjajan. Vi vill öra gärna ha att vanliga folk kunde vara vi ner och göra det folksliga projekt. Och så kommer vi att bygga då bygga station så det första som vi gör gamslebyggningarna. Och så börjar vi att göra alltså framlagtsbyggningen och att ända ta visitörcentrum så vi när byggningen tar fortsättning till komma till. Men kvui byggja et destilleri just i Kvívík. Det är tatt vi havnarna och det är mitt i färjan och infrastrukturen i följden vi har landsvägen bank där uppe. Samstånds har vi ett luft, vind som kan komma in för bo här och skapa det första omkörve som vi skulle ha, något som tunneln är lite i. Och i fisk i Adlöv var framlöjtar 400 tonner av whisky året. 400 tonner, hvordan är flaskor i det? Så vi kunde framlägga 100.000 flaskor av whisky året omframt gin som vi eisen gör. Gin ska ligga 3 år, så vi får eisen göra gin. Och här heter tärextrakt, vi får göra tära gin. Ja, vi tar just whisky och så lagt det och alltså lagt koppar ja, från alltså Eichstäs koppar som man lägger som simulerar det som får hända att det blir omvänt, ta whisky för ner i tunneln. Vid whisky så är det avbjörnsen ju att gå man alltså att man bara kör en part av det utomare som man eisen om några år har äldre whisky att sälja. Väl det. Så är man att köra hånd, men Ja.